Tja och välkommen till Beat My Ride. Det är jag som är Rickard och vi håller på att göra om den här vita vanliga Audin till en extra speciell Audi. Vi håller nämligen på att göra en custom made, precis som man kan göra i spelet Forza 3. Och så här långt har vi kommit nu, vi har folk som jobbar på det. Hur går det här? Bra. Det går bra. Ja, vi jobbar vidare helt enkelt.